Yeah! Vad händer då, grabbar? Vad händer, brors? Är det bra? Han lägger på YouTube! Ja, jag lägger på YouTube. Wow! Vad ska du heta? Jag vet inte. Grabbarna är Visättra kanske. Men det är bra. Visättra! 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 Visättra hudden. Det är så. Det är voicen. Vad gör ni då? Ska jag göra remix till den? Vi lägger en låt på den, vi lägger en låt på den också. Chillar ni bara eller? Ja. Det är bara chilla. Har ni sommarlov nu? Ja. Ja, skönt va? Ja. Fan vad nice. Vart är den andra kompis? DJ'n tror jag tänker på. Ja, nej han är inte här alltså. Josef. Vi ska upp, han fyller år idag. Vem? Kim. Jag fyller år i torsdag. Jag ser skott. Ska du komma på fest? Ha det bra grabbar. Ta hand om er. Ha det bra grabbar.